Berätta för Tele2 vad som har hänt. Det är mycket snö, inte snö, mycket snö, inte snö. But you have been... Titti, listen now. You have been criticizing Tele2 before. Yeah. What do you have to... It's not working. You see yourself, they're not good to me. They always suger me pengar. Suger dina pengar? Grejer inte funkar. Tell me what the problem is. Titti, this is how it works. You have to tell the world about your problems. Which channel is not working? Imorgon jag berättar. Nu är jag sömnen. Det är fin om man. Det är fin. Nej, du kan inte göra det. Det är because the cable is too short. Men vi använder den som ska ta short det med nu. Men det är inte samma kabel. Men vad kör man? Här? Nära. Men du slutar nu. Vad kämpar i den affären? Du sa det är inte mycket pengar. Is it important to have a big TV? Yes. Are you rich? No. Har du ingen bra lön eller? No. Varför har du bilder på mig och Seger här? Seger? Det är min grej. Mami, you can go right and you buy it. Right here. Och skriva på pappa, jag går och köpa foto och kommer tillbaka. Ja, jag ska fixa det.